Katarina. Jag borde satt mig och göra allvar. Jag brukar dansa med på gärna och vara med kompisar. Är du singel eller? Jag heter Angelica. Jag heter Angelica. Jag heter Angelica. Jag hörde inte säga. Jag heter Angelica och jag är allvar. Och jag är stadsle och på fritiden är jag med Anna och spelar fotboll och är kompisar och dansar. Stefan. Angelica. Vad är det då? Bara år. Jag är faktiskt fyllda 40, det känns tungt men det går. Och jag går ut och berättar för familjen vad Olga har gjort. Och jag det är väldigt kul att åka med mig och leka. Jag är ofta där. Och på fritid brukar jag spela Olga. Ja, så. Ja, det var Alex presentation. Vanja. Alex dansa, Alex dansa. Alex dansa ballett. Alex dansa ballett. Alex. Alex. Visa ballett till alla. Han ska också bli teknik när han blir stor. Emil son. Jag heter Ivan. 9 år. Gör ingenting. Världens bästa inställning. På fritid så gör jag vad som helst. Spelar fotboll eller hänger med kompisar. Söper något vad som helst. Tummen upp för dig. Hej, kameran. Hallå, Mira. Jag är Sanna.